Ja, Albin, hur är det med ryggen? Det är bra. Kunnat springa obehindrat och kört mycket med boll och sådär. Det enda jag inte har gjort är väl att gå in i närkamper med i spel och så. När ska du vara i full träning enligt en plan? Vi kommer trappa upp det varje dag och kommer vara med lite idag. Sen är tanken att jag inom 3-4 dagar kanske ska vara helt med träning. 3-4 dagar, det är 2 dagar tills den här truppen ska lämnas in. Men du räknar med att vara med där? Jag räknar med att vara med där, ja. Hur ser du på din status i, men du har ändå haft en ganska given, när du varit frisk har du varit ganska given i startelvan. Förändras den situationen nu på grund av den här skadan? Jo, det är klart. Det är klart, jag har inte tränat fullt på flera veckor och har en rätt allvarlig skada i bagaget, så det är klart att det ändras från dag till dag min status, men är jag helt frisk och i någon form så tycker jag att jag absolut är en kandidat för en startplats, och det känns som att jag är på väg mot den formen. Albin, hur ser du tillvaron i Tyskland jämfört med hur du var i Italien? Alltså, trivs du bra i Tyskland? Eller? Ja, jag trivs jättebra. Det är en jäkligt rolig liga att spela i med fullsatta moderna arenor och lite mer professionellt gentemot Italien. Och, jag trivs jättebra och hoppas få stanna många år. Är det något du saknar med Italien? Jag saknar ju Sardinien med mat och strand. Det är väl det man saknar här i vädret i Hamburg, är väl som Stockholm ungefär, det vill säga piss mestadels, men det finns många andra fördelar som väger upp. Mm. Ser du på konkurrensen? Oskar Hiljemark har gjort en väldigt bra säsong i Serie A, lite samma spelstil som du. Hur ser du på att han har gjort så bra ifrån sig och utgör ett hot mot dig, om man säger så? Nej, först och främst är jag glad att han har gjort det bra i Palermo. Konkurrens är fullt normalt i ett landslag, och det är så det ska vara, så att den som spelar, alla andra håller tummarna för att det ska gå bra liksom. Det är ingen som hoppas att det ska gå skit för någon annan på träningen, utan den som är bäst för dagen spelar och sen får de andra gilla läget. Men när måste du lämna besked? När måste du säga att jag är redo att gå? Har ni satt en sån tidpunkt? Nej, det har vi väl inte. 31 blir en sån tidpunkt mer eller mindre. Men jag vet inte exakt vad Erik behöver se innan han tar det beslutet. Han har sett att jag mår bra i huvudet och att jag springer för fullt. Och kroppen svarar bra. Och det, för mig personligen är det svar nog för att det ska vara grönt ljus. Sen vad staben vill se, det vet jag inte exakt. Är du redo att starta en premiär? Det är svårt att säga hur man mår om 2 veckor, men som det känns idag, om det fortsätter så här dag för dag, så känns det absolut möjligt.